Här kommer Sverigedemokraternas ledande politiker i Filipstad. Han är ersättare i fullmäktige och mannen bakom partiets politik i kommunen. Innan han blev sverigedemokrat var han aktiv nazist. Jag har lagt det på hyllan och sen... Ja, det är ingenting man kan gå fram med. Man kan inte komma någonstans med det. Hur då menar du? Våld löser ingenting. Det är bättre att prata istället. Jag ser inte så mycket av främlingsfientligheten här. Men jag hör folk som säger både det ena och det andra då. Men vad Sverigedemokraterna i Filipstad står för och vill driva för frågor är inte helt glasklart. Ja, bevara den svenska kulturen. Tänker du på då? Fornminnen och... Ja, som till exempel... Julafton och... Midsommarafton. Vilket hot ser du mot de högtiderna från de andra partierna? Och så vill man satsa på jobben i Filipstad, förstås. Ja, vi skulle vilja underlätta för företag och göra det mer attraktivt. Göra dem intresserade av att komma till Filipstad och etablera sig. Då. Hur då? Ja. Nej, men planerna finns. Men vi har inte arbetat fram dem ordentligt än.